Denna video har jag samlat all viktig information kring Crippa-fallet och vi kommer gå igenom den nya bomben som Crippa släppte, där han kommer ut med sin sanning och sina bevis och vänder hela situationen upp och ner. Allting började januari den 4 när Anjo lägger ut denna video där han mer eller mindre exposar situationen kring Crippa och hans dåvarande flickvän Linnea. Jag säger dåvarande, men det är väldigt otydligt om de här fortfarande är tillsammans eller inte. Under den tiden Anjo var i Sälen med Crippa så får han höra massa historier från Crippa själv om hur hans flickvän var väldigt problematisk i deras förhållande. Allting börjar mer eller mindre när Anjo får höra om hur Crippas flickvän Linnea blev sur på honom när han valde sitt barn framför henne. En dotter som Crippa hade fått med en annan brud som heter Julia. Det var här allting började. Enligt Anjo så berättade Crippa att Linnea alltid försökte lämna av barnet till andra människor så de kunde umgås tillsammans själva. Han försökte prioritera bort barnet helt enkelt, som Anjo förklarar. Anjo beskriver även i denna video att Linnea störde sig på att Chloe, vilket var namnet till Crippas dotter, liknande Crippas ex för mycket. Crippas ex som hette Julia. Hon blev arg och irriterad så fort Crippa prioriterade sin dotter över henne. Denna situation som ledde till att Jonna från Jukka och Jonna säger: du vet att ni kommer behöva göra slut, va? När Crippa svarar: jag vet. Dessa två hade en otroligt toxisk relation där stämningen alltid var upp och ner mellan dessa två. Och svängningarna var väldigt grova, där uppgångarna var jättefina men motgångarna var helt horribla, som vi kommer komma till. En situation där anklagelser kring misshandel och massa annat kommer komma fram. När det blev dålig stämning mellan dessa två så gick det ut över dem de hängde med. Linnea som konstant gjorde slut för den minsta lilla grej och som sedan kom tillbaka som om ingenting hade hänt. Allt detta toxic beteende som kommer till en brytpunkt när Linnea kommer ut med att Crippa har slagit henne. Detta kom ut i följande textmeddelande. Crippa är den blå texten och Linnea är den gråa texten. Crippa säger: jag anmäler dig idag och så länge om i byråns spegeln och skulle kunna bära mig i fucking trappen. Är du sjuk? Jag har aldrig slagit dig, jag ska anmäla dig. Kommer lämna en lapp till dig, det räcker nu. Du får mig att vilja dö, det räcker nu. Du måste ha hjälp och hem till Malmö nu. Du har fått klagomål på att du är högljudd och gapig. Lugnt, jag ska inte bo där. Alla dina kläder ligger ute vid gatan om du ska ha dem. Blir dyrt för dig då. Crippa säger: jag tar bort ditt nummer nu. Du fick rådamp så fort jag inte ville vara tillsammans med dig. Hon säger: jag är på väg till Mjölby. När Crippa säger: nej, du kallade min dotter för horunge och ful och missbildad. Nycklarna ligger i postboxen, fortsätter Crippa med. Låt mig vara nu, säger han. Hon säger: jag vill inte lösa något eller ha dig tillbaka heller. Jag kommer inte förlåta dig för detta, men svara, vart är nycklarna till källaren? Alltså snälla, bara ge mig nycklarna så jag kan åka hem. Det är jätteonödigt för mig att åka hem nu, sen åka hit med en flyttstäd och allt nästa vecka om du har låst, så jag kommer ej in. Snälla sluta, bara låt mig få åka. Jag ringer mamma annars, varsågod. Då säger hon: kan du sluta? Hej då, svarar Krille. När Linnea skriver: ge mig bara nycklarna, vad är ditt fucking problem? Vänta så ska du få se, att slåss slutar aldrig bra, i postboxen. Nästa textmeddelande kommer när Crippas dotter Chloe fyller år och Chloe vill ringa sin biologiska mamma Julia då, Crippas ex. Men då flippar Linnea ut totalt och kallar han för otrogen, skriver följande. Visade Cassandra nu, hon sa att det var otrohet också, er konversation. Du och ditt barn kan dra, yes vi drar. Bra, fucking pissiga äckel, hor, otrogna fitta. Alla ska veta sanningen om dig, du förtjänar inte allt. Jag samlar på mig ordentligt här nu, du är vidrig. Precis allt runt dig älskar jag. Det är mitt eget fel, jag vet det. Oavsett hur mycket jag vill vara med dig och hur mycket jag älskar dig så kan jag inte. För jag vill kunna lita på den jag är tillsammans med. Ledsen emoji. Vill inte sitta här och behöva vara orolig varje dag. Och det kommer jag behöva vara oavsett vad du säger. Nej, det ska du inte behöva göra heller, exakt. Men jag vill inte låta dig gå. Du är förändringen jag behöver och du är den enda tjejen jag vill leva med. Jag älskar dig så mycket så det gör ont. Jag har gjort det varje dag sedan jag träffade dig. Du får ta hand om dig och ha det bra. Minsta lilla du nämner mitt namn på en enda sociala media så kommer jag se till att saker händer som du inte vill. Du kan bara ta bort allt och aldrig mer nämna mig och att ingenting har hänt. Säg att du och horungen gjort ett prank eller något. Vänd din äckliga bil och ge mig nycklarna nu, säger Linnea.
Han säger att jag ska bara åka, kommer inte komma hem oavsett vad den säger idag. Då säger hon, om du inte vill vara ansvarig för någons självmord, säger Linnea. Så hon hotar med att ta livet av sig ifall Krill inte kom tillbaka. Kommer misshandla henne och slå sönder henne med batong, du ska få se. Det får du göra, svarar Krille. Jag ska, hon är en hora, ful med. Min mamma tog inte ens det seriöst för hon är så ful, säger Linnea. Krille svarar Cloud Chaser när hon säger hor, unge, pedofil. Jag tänker hoppa över det där. Kvinnomisshandlare, när han börjar garva och säger gå bra nu, boka ett tåg hem nu. Sluta bli kränkt, svara. Du kommer att komma hem, bara svara. Alltså håll inte fucking på. Du behöver aldrig säga något illa om mig för att jag bara försökt lösa det här snyggt. Efter det så säger hon, du borde lämna lägenheten nu för jag ringer polisen med en screenshot. Med en screenshot där hon har ringt till polisen. Han säger, jag är hemma, det är bara för dem att komma. Sen händer det något igen där det står horbarn, hoppas du förlorar vårdnaden av Chloe. När ni blir tillsammans igen så ska jag se till att ni blir av med henne. Har nämligen inspelningar och saker och grejer som visar att ni inte är lämpliga föräldrar någon av er. Du är ett avskum, fy fan alltså. Hur kan du säga sådär? Kolla vad du själv har sagt och gjort. Jag har gett dig allting. Du har ljugit för mig 2 månaders tid. Verkligen inte, du vet att det inte stämmer. Vi ska se. Kommer njuta av varenda sekund när ditt liv fallerar. Jag älskar dig och jag kommer alltid älska dig. Hej då. Under hela den här vevan så kan man se konversationen mellan Kristoffer och hans ex Julia, som är mamman till Chloe då. Där de har varit väldigt förstående kring varandra, kärleksfulla och väldigt stöttande med varandra. Jag ser ingen mening med att läsa upp de här meddelandena också, som ni ser så här väldigt bra vibbar och de stöttar varandra helt enkelt. Men är det någonting du verkligen är intresserad av så kan du pausa videon och läsa av alla meddelanden. Julia Krippas ex eller mamma till Chloe berättar i ett klipp att Linnea hade slagit pappa. Då hon syftar på Krippa. Chloe, det här unga barnet, säger även att Linnea hade slagit henne till och med. Chloe som fortsätter med att berätta att Linnea hade slagit Krippa så pass illa att han hade börjat blöda. Chloe, Krippas dotter, berättar även att hon brukar slå sönder saker när hon blir väldigt arg. Jukoboy, som är Krippas brorsa, kommer runt den här tidsperioden och säger det här på sin Instagram. Linnea påstår att Krippa också hade varit otrogen på grund av att Chloe ville prata med sin mamma. Men varje gång Krippa tog kontakt med sitt ex Julia, vilket var Chloes mamma, så såg Linnea det som otrohet. Men det här barnet är för ungt för att ta kontakt med sin mamma själv, så Krippa behövde ta kontakt med Julia, hennes mamma, åt henne. Men som sagt så såg Linnea det här som otrohet och att han hade gått bakom hennes rygg. Allt detta som leder upp till att Linneas kompis polisanmäler och säger att Krille har låst in Linnea i deras hem och att hon inte får lämna, samt att han har slagit henne flertal gånger. Polisen rushar därför hem till dem för att kolla läget när Krille grips och misstänks för misshandel och frihetsberövande. Han blir därför häktad i 14 hela dagar här efter. Och efter att Anjo gjort hela den här situationen offentlig så yttrar Joakim Lundell sig på Instagram, han som är Krilles bror. Han säger, jag förstår att ni alla vill höra min sida om historien mellan han och Linnea, men det är inget jag kommer ta här på sociala medier. Har varit på förhör i flera timmar hos polisen och lämnat allting till dem, samt polisanmält Linnea. Jag hoppas och tror att de kommer göra sitt jobb utifrån mina uppgifter. Det jag kan säga är att jag har sett och bevittnat saker som är avgörande. Jag var den sista som hade kontakt med honom och vi hade löpande kontakt under sista dygnet. Tro inte att ni vet saker och snälla sluta spekulera vad ni tror om saken. Jag förstod tyvärr att denna dagen skulle komma för Krille och det finns dokumenterat i sms efter sms. Mina varningar till honom och min rädsla. Och då han inte ville agera eller vågade agera så började jag dokumentera allt jag kunde, både i text och utifrån mina egna observationer. Anledningen till varför jag är tyst på sociala medier om detta är inte för att jag tror att han är skyldig, utan att jag vill bistå polisen med all information då jag kan vittna om det skulle väckas åtal. Jockeboy säger även, bara för att saker inte syns på sociala medier så betyder det inte att de inte existerar. Varför skulle jag ta upp allt jag sett och hört runt Linnea på sociala medier för? Det tar jag med berörda parter direkt. Och nu när det är en polis också tar jag det direkt med polisen och inte genom mina medier. Ni vet ej vad jag har sett Jonna och min bror bakom stängda dörrar. Och hur länge vi jobbat med att få honom att anmäla eller agera för sin och Chloes skull. På en TikTok som Krippa kom ut med så ser man att Krippa hade blivit slagen i
ansiktet. Och i en annan TikTok som Linnea själv hade lagt ut så ser man en trasig TV, vilket möjligtvis visar att de har varit våldsamma mot varandra. Detta skulle också bekräfta Chloes anklagelser kring att hon var utåtagerande när de började bråka. I flera TikTok som Linnea kommer ut med här efter så visar det sig att hon, enligt henne själv, älskar uppmärksamheten som hela den här drama hade kommit med. Men detta kan också ha varit ett sätt för henne att hantera all hat som hon fick. För runt denna veva så var hon en av de mest hatade människorna i hela Sverige, mest tack vare att Anjo la ut videos där han starkt tog Krippas part. Krippas sida och folket som skyddade Krippa säger att han var oskyldig och att det var han som var den utsatta, medan Linnea var psykopaten och var den som misshandlade och rörde om allting. Men snart skulle Linnea komma med sitt egna svar där hon kommer med sin sanning. Hur som helst, innan det hinner hända så kommer en person som pratar FaceTime med Linnea och lägger upp att han ska hänga ut Krippa. Det står följande: snacka med FaceTime med Krippas tjej. Vi ska göra en FaceTime-video där vi hänger ut Krippa för fucked up saker. Ska göra hennes thumbnail till videon och redigera lite. Krippa är Jockeboys bror som sitter häktad för kvinnomisshandel på henne. Denna video kommer att explodera, haha, det står om detta i hela internet. Så här sitter de och förbereder på att, inom parentes, hänga ut Krippa. Vilket är intressant uttryckande. Som svar till allt detta så kommer Linnea ut med sitt egna svar, vilket skulle gå väldigt viralt och vända hela draman upp och ner helt enkelt. I denna video så nekar hon till att hon har slagit Krippa och berättar att det är istället hon som har varit utsatt för misshandel och att det är hon som är en utsatt i den här situationen. Hon berättar egentligen sitt perspektiv och kommer med väldigt allvarliga bevis om att Kristoffer hade betett sig illa och till och med lagt händerna på henne. Den här natten så slår han sönder min mobil rakt i marken. Kolla vad Kristoffer har gjort med min mobil. För att du visar din karaktär och vem du egentligen är och folk blir ledsna då kan inte du bete dig hur som helst och slänga folks telefon. Alltså jag behöver min telefon så att du vet. Ja, jag har inget annat val med tanke på att du har förstört den. Så man vet varför. Du behöver två ordet för det. Kravstockan är som det kunde vara arab innan. Det är dött. Det är så jävla dött. Men du sa det är så jävla dött. Du sa att jag försökte manipulera över dig. Du kan inte manipulera mig. Nej, jag vill inte. Det är helt omöjligt. Vet du vad? Du slänger ut mig. En människa i din klass kan inte manipulera människor i din klass. Kan du sluta? Det är tyvärr så, ja. Kan du sluta? Vi är lite lika någonstans. Du slänger ut mig. Du är en domflicka, stick. Du slänger ut mig från lägenheten och det är du som sitter och är nu. Du. Därför att du ljuger konstant. Du vet om att du kommer få ångest av det här landet, va? Ja, det spelar ingen roll. Jag köper mer. Jag har råd med landet. Ja, så du ska knacka på full tid nu. Jag ska knacka nu. Kristoffer, lägg av. Vi båda ska veta om att du kommer att vara bra imorgon. Nej, men det är ingen som bryr sig. Jo, tror du att jag har bra vetat att ha varit med en arab? Nej, jag har inte sagt det heller. Men, jävla äckel, Kristoffer. Fast det är ju så, alltså om du drar på lägenheten. Ja, jag skiter i vilket. Tror du inte är rädd eller? Ska du sitta och hota mig? Fuck off för helvete. Du behöver inte fucking skrika. Du behöver inte skrika hela tiden. Du behöver inte lämna lägenheten när du är i det här skicket. Det för du vet ju om hur bra du är på att ta beslut. Jag vill ut och festa. Va? Du är piss på att ta beslut. Speciellt när du är arg. Ja, det du tänker ingen inte ens. Nej, men gå ut och kör något du då. Fuck ja, jag kommer göra det om du drar. Jaha. Sluta. Jag är tillbaka för det gamla vågen. Klätt till det du ska sluta, vara. Sluta, håll fucking jag har satt några år, brud. Alltså, sluta säga att jag är en hora. Alltså, vad är du... Säg inte och säg, kan du för trasig och allt möjligt, det är normalt. Men alltså, har man legat hemma råd, är man trasig? Jag har ändrat uppfattning, det där vet du, det har sagt till mig. Det komiska är ju, hur många gånger jag bett att avfölja Lutze? Det måste säkert vara 10 gånger, det är din vän. Men bara för att det är min vän, eller för fan inte din vän, din idiot. Alltså... Sitt, jag följer alla dina jävla polare. Jag följer 2 stycken. Du följer jag följer 10 som... och sen någon mer. Du följer dem som du har träffat. Ja, men det spelar ingen roll. Du ska fråga mig, du ska inte bara börja följa mina fucking vänner. Är du trög i huvudet? Det är mina vänner, inte dina. Det ska vara så jävla svårt.
Den här jävla bärfaren heter Superblatte. De du och jag träffade på Big Slab. Ja, men det är fortfarande inte din polare, din kusin. Vi jobbade ju tillsammans med varandra. Skitbra då. Du har ju träffat människor. Ja, men skit i dem, jag känner inte dem. Nej. Hur massa jävla svenska pajaskillar med. Här är någon jävla kniger. Ja, han är bög. Ja, men det spelar ingen roll om han är bög. Det här är någon jävla Mitch. Det är bara blattar. Tennisspelare. Ja, bara den här blatt. Det är bara mellanöstern grabbar. Nej, det är det inte. Och så ska du försvara för att du är en blatteknullare själv. Och du träffats en gång på Café Opera, följ. Jag kan avfölja. Och sen den där den jävla snubben vi träffar på Ultra. Vad fan har du för koppling till honom? Och sen gått in och gillat personliga bilder, man. En bild på familjen i Kroatien. Men alltså, det som det handlar om är ju... Men snälla, vad då handlar det om? Fan vad gött att jag får prata hela tiden. Fan vad gött att du inte avbryter hela tiden. Men det är därför att du säger fel. I denna video så berättar även hon att i början av relationen så var det bra, men saker som snabbt eskalerade, och att enligt henne så var Krippa väldigt svartsjuk och inte lät henne ha andra killvänner på Snap till exempel. Hon berättar även att han började väldigt snabbt bli utåtagerande så fort de började tjafsa om saker. Jag tror att den här videon bevisade att Kristoffer hade varit aggressiv, men den vände egentligen hela situationen upp och ner, och mångas åsikter kring situationen ändrades. Efter denna video som Linnea la upp så kommer Kristoffer ut och säger detta: tror inte ni förstår vad jag har på fröken. Senast idag har vi inspelade samtal, dokumentation på henne. Det ni kommer få höra är det sjukaste internet tagit del av. Tråkigt att alla ska få ta del av det här. Hon visste att jag skulle göra slut med henne. Hon har kopierat allt i min mobil, gått igenom alla mina konversationer, stulit min mobil och varit delaktig i att min YouTube-kanal är borttagen. Hennes bästa vän har visat oss allting. Stulit alla mina lösenord. Jocke har haft långa samtal med hennes mamma. De vill ge hjälp, men de försöker så gott de kan. Jockeboy kommer även ut med detta: min final statement om detta. Jag står inte bakom någon av dessa personers beteende emot varandra allt. Jag vill inte ha mer av detta att göra överhuvudtaget. Jag mår illa av hela grejen och tror att ni håller med mig där. Och då kan ni också tänka er att jag är i familj och anhörig till dessa jävla cirkus. Det finns en oändlighet av vidriga saker som dessa personer gjort emot varandra. Om de nu ska kriga om på internet om vem som är oskyldig, det vill säga ingen av dem. Förlåt, jag vet att jag sagt att jag skulle sluta skriva flera gånger nu, men jag är så jävla arg. Jag hoppas att ni kan förstå min sits. Jag har blivit störd av detta i flera veckor nu konstant. Jag har själv två fantastiska barn här hemma. Jag har ett liv, en familj, ett jobb. Jag har grus i ögonen, konstant huvudvärk och en vilopuls som är ett maratonlopp. Och blanda inte in Chloe och dela videos och bilder om henne. Hon är 3 år gammal, blir skogstokig. Låt barnet vara, dra inte in ett barn. Hon ska inte användas på internet. Anju kommer sedan ut med en till video där han anklagar att Linnea hade slagit Chloe. Han som har bevis för detta i sin video där han pratar med vittnen bland annat och folk som har sett det här hända. Efter att Krilla har suttit häktad 14 dagar för de här misstankarna så släpps han äntligen fri, och som den brorsan Jockeboy är så fixar han en hyrbil till honom och en lägenhet han kan bo i tills vidare för att komma undan Linnea. Men detta som Krilla tog för givet och svek Jockeboy genom att ta bilen som Jockeboy hyrde åt honom och tog Linnea utomlands till Barcelona. Jockeboy kände sig otroligt sviken och la upp det här på Instagram. Jag trodde så jävla hårt på när han kom ut. Liksom, jag och Jonna ordnat lägenhet till när jag skulle betala hyrorna. Han och Julia liksom skulle flytta dit med Chloe. Jag fixade mobil, liksom, jag löste allt och fick ta våra bil för att de liksom skulle använda den och kunna ta sig någonstans, han och Chloe och Julia. Och så tar de den och bara drar med bilen liksom för att åka iväg med henne. Ja. Och så dumpar han det någonstans på någon långtidsparkering och drar ut honom. Jag är så jävla lurad och sviken och gör så jävla ont när man älskar någon och inte kan göra någonting åt saken. Och jag kan inte liksom... Jag vet inte vad jag ska säga. Runt januari den 15 till 16 så kommer Kristoffer ut med en video där han är med Linnea igen och berättar att de ska utomlands tillsammans och lämnade Chloe hos Anjo. Detta så var någonting Anjo inte uppskattade och var en väldigt märklig video som vände allting upp och ner. I denna video så skyddar Kristoffer Linnea och han säger att de är dött kära i varandra och att han valde kärlek framför allt annat. Han pratar som att allting var frid och fröjd och nu när de skulle utomlands så verkade allting vara bra.
Men den här videon skulle komma med otroligt mycket hat för de här två. I denna video så var han även väldigt kritisk mot Anjo som hade, enligt Kristoffer, utnyttjat situationen för att tjäna pengar bara. Även fast Anjo skyddade Kristoffer ifrån Linnea. Men Kristoffer, bländad av kärleken, kommer fram till att de båda har betett sig illa och att de båda är lika skyldiga i den här situationen. Och det är påhittade historier och man har skapat långa videos och man har skapat ett mediedrev som har fått Linnea att tänka på, är livet värt att leva? Tycker ni att det är rätt? Tycker ni att det är okej? Oavsett vad man tycker om okej och trycka på ett sånt sätt, och det kommer jag alltid stå för. Jag tycker alltid, jag står alltid för vad jag tycker och tänker, och det vet ni. Och det är det här, Julia har varit svartsjuk. Det har varit förstörelse med flit. Folk har jagat oss, hennes familj har jagat oss, Julia har jagat oss, vi har aldrig fått vara i fred. Men det är ingen... Han dismissar också mer eller mindre de sakerna han har sagt om henne, då han berättar att det var saker han bara kastade ut sig för han mådde dåligt och han tyckte illa om sitt ex, och han säger att det var någonting normalt som alla gör när de är sur på sina ex, och berättar att alla skriver negativa saker kring sina ex efter ett breakup, berättar han i den här videon då. Anjo den 16 januari kommer ut med en live som han gör tillsammans med Krippas ex Julia och vänder åsikten mot Krippa helt och hållet efter att Krippa släppt sin video. Ser på det, så är det antingen har Krippa hittat på, och om han inte har hittat på så har hon hittat på. Så ni kan inte sitta i en video och prata om att andra människor hittar på någonting, med tanke på att ni sitter här och senare in i videon kommer ni säga att tror ni vi hade varit med varandra om vi hade haft våldsamt förhållande där vi slår varandra och så vidare. Okej, okay, så Linnea hittar på, eller vad? Men nu påstår att vi hittar på. Det enda vi gör, det enda jag har gjort, är att ta fram fakta, bevis. Vi kommer att komma in på det detaljerna också. Men de här prinsen exempelvis. Vi har pratat med folk runt omkring. Vi har ögonvittnen som har fått se en video där du har blivit sparkad i ansiktet. Jocke kom sedan, efter tid passerar och Krippa släpps ur häktet, då kommer Krippa ut med en YouTube-video där han svarar på frågor. 21 januari klockan 4 på natten så kommer han ut med en 2 timmars lång video där han besvarar Linneas video och kommer med sina egna bevis som motbevisar hennes video helt enkelt. Anledningen till varför man startar en rekord, oftast har ju en rekord startats efter det har varit ett bråk, när en person är upprörd. I det här fallet så har jag varit väldigt upprörd, och vi kommer gå igenom. Jag vill bara poängtera en sak, att polisutredningen är inte bara nedlagd på grund av att både hon och jag har tagit tillbaka anmälan emot varandra, utan den är nedlagd på brist av bevis. Bilderna som då fanns med i den här polisutredningen var ett skämt. Det fanns inga tecken på att dessa skador som hon då har sagt i ett polisförhör skulle ha uppkommit ifrån mig. Jag har överhuvudtaget inte ens rört henne. Och det här har ju då polisen luskat reda på under de här 12 dagarna som jag satt häktad, och jag är väldigt tacksam till... Han berättar att polisförhöret lagts ner bland annat på grund av brist på bevis, men också att de har tagit tillbaka bådas anmälan. Han fortsätter att berätta i den här videon orättvisan han upplevde under deras förhållande. Han pratade om stunder där hon kunde lägga till andra grabbar på sociala medier, men han fick inte ens ha kontakt med sin dotters egna mamma för att bestämma när de skulle lämna av Chloe. Och han berättade även att varje gång han försökte konfrontera henne kring dessa problem så blev han bemött av slag, sparkar, som till exempel Jockeboy vittnade ske. Han berättar även att han försökte lämna under en lång tidsperiod men misslyckades helt. Två saker, hon tycker det luktar tjejparfym. Jag får inte gå utanför dörren. För varje gång som jag liksom känner att jag vill lämna, då kommer hoten. Kan ni tänka er att jag sitter i en sån situation, jag inte ens kan sätta nyckeln i min egen ytterdörr och åka därifrån? För att då säger hon, lämnar du lägenheten nu så kommer jag anmäla dig för våldtäkt. I denna video så kommer han även med detaljer som att till exempel Linnea hade slagit hans dotter Chloe och kastat henne i marken. Även fast i den videon de gjorde tillsammans innan de åkte till Barcelona så sa han att han aldrig hade slagit henne. Men i den här videon så ändrar han sig plötsligt och säger att hon har slagit både honom och hans dotter och till och med kastat henne i marken. Tindra sitter på informationen när jag var sparkad i näsan i bilen när vi var på väg för att hämta min dotter i Gävle. Tindra har sett videon. Tindra har videon. Och den här videon kommer vi använda mot Linnea under en polisutredning. Därför vill inte jag visa den här. Men det vi... Denna video var en direkt besvarning på Linneas 40 minuter långa video där han går igenom varje klipp som Linnea visade och förklarar sin sida av allting. Han kommer svar på alla Linneas bevis att säga
och han kom ut med sina egna och berättade hur det egentligen skedde. Han säger att dessa klipp var klippta och fabrikerade för att försöka få honom att se så ond ut som möjligt. För någonting han tog upp var att han inte visste att han blev inspelad under de perioderna. Utan Linnea, hon började spela in efter ett bråk till exempel och försökte hetsa på honom vidare. Och hon försökte hålla en lugn ton och hetsa på Krille så att han skulle få starka reaktioner, medan hon försökte hålla en lugn ton så det skulle se ut som han var den utåtagerande bara. Hon försökte helt enkelt måla upp Krille som en väldigt dålig människa. Så fort det är någonting som blir problem så är det oftast att han sminkar. Det finns även en till bild ute där hon har där det ska se ut som hon har ett blåöga. Ja. Samma kväll där går vi och äter på restaurang i Marbella, och jag ska lägga upp den videon så fort min kanal kommer tillbaka, för vi sitter på restaurang då och nere på Picasso, så ska ni få se att det är exakt samma kväll, och då finns inte det ögat. Och hon säger att hon har fått en väska kastad på sig. Det är ganska konstigt att svullnaden bara har blivit här och inte här. Det är här. Väldigt, väldigt runt. Ja, det är väldigt, det är man väldigt, ser klart och tydligt att det är sminkat och retuscherat. Ja. Krille förklarar även om att till exempel någonting hon kunde säga innan ett sånt här klipp, säga hemska saker om hans dotter Chloe. Att hon var äcklig, ful, missbildad och massa sånt. Och att han inte var den riktiga pappan till hans dotter. Bara för att försöka väcka reaktioner och få han att se hemsk ut. Han besvarar även klippen där han säger att Linnea förtjänar att bli sexuellt utnyttjad. Rulla klippet. Du kan inte säga att någon förtjänar att bli våldtagen. Du förtjänar det. Du har ju blivit tagen två gånger också. Nej. Det är knappast någon slump. Säg fast det själv. Han berättar att anledningen till varför han sa det han sa var på grund av att Linnea hade sagt att Julia, som också hade blivit sexuellt utnyttjad, förtjänade det och att hon förtjänade att dö efter det. Förståeligt, eftersom det här är mamman till hans dotter, så blir han upprörd. Då kastar han ut sig att det var hon som borde bli det, att hon förtjänade att bli det. Han anklagar även Linnea att stulit pengar ur hans bankkonto medan han satt häktad. En annan grej han gör i den här 2 timmar långa videon är att han ber om ursäkt för alla sina rasistiska uttalanden, som att till exempel att han pratade ner på araber och kineser. Här visar han ett klipp på hur Linnea behandlar hans dotter jättevidrigt. Nu. Skrika och slåss, hota. Okej, okay, jag kan bara säga så jag ser den här. Så ringer jag dig. Är du rädd för pappa? Mm. Du ska få vara själv med pappa nu. Du vill inte. Du vill vara med mig. Mm. Till alla bevis som Linnea hade kom han med sin egna sida och berättar sitt egna perspektiv på hela situationen. Han berättar att ingen av dessa situationer skedde oprovocerat och att hon alltid försökte skapa reaktioner i honom. Det var hans sida. Han poängterar även att klippen hon använde är bara för att vinkla honom på ett dåligt sätt. Han står för vid att han inte är felfri och att han har gjort dumma saker, men han är inte den onda människan som Linnea har försökt måla upp han som, enligt han själv. Det man kan ta ifrån hela den här situationen är att de båda är otroligt toxic och befinner sig i en vidrig relation som ingen av dem borde vara delaktig i. De båda är väldigt dåliga människor som har hållit på så här och borde bara lämna och tänka på barnet som är det riktiga offret i allt det här. Och det är så långt vi har kommit hittills. Prenumerera om du tyckte den här videon var intressant och vill se mer dokumentäraktiga videos. Och vill du se hur Alexis förstörde sitt liv kan du trycka på skärmen för att titta.